välkomna till Masters TV och Fitnessfestivalen 2014. Jag står här med Carita Hansson, tyngdlyftare och en hyfsat stark sådan har jag hört. Välkommen. Tack så mycket. Du är ju den starkaste svenska kvinnliga tyngdlyftaren någonsin, eller hur? Ja, det stämmer bra. Hur mycket har du lyft? Jag har gjort 98 kilo ryck och 116 kilo stöt på tävling. Men det är starkt, det är starkt. Det är väl en 10 kilo mer än vad jag tar i de två lyften. Okej. Okay. Hur ligger Sverige förresten till internationellt? Hur starka är vi? Vi är på gång att bli någonting bra, tror jag. Och, ja, jag tog silver i torsdags på U23-EM. Så jag är ju näst bäst i min klass, ja, i min kategori faktiskt. Gratulerar, du har medaljen med dig där, ser jag. Får visa upp den om du vill. Det är kul att svenskarna börjar synas lite mer på den internationella tyngdlyftningsarenan. Vi ska prata lite mer om det sen, om tyngdlyftningen i Sverige. Men jag tänkte först att du ska få berätta lite om dig själv och hur du har kommit till att bli den du är idag. Ja, jag heter Carita, kommer från Gotland från första början. Det hörs inte så mycket faktiskt, att du är från Gotland. Nej, det gör ju inte det. Det blev automatiskt så att den försvann lite, dialekten, och kom till fastlandet. Kan du prata lite gotländska under intervjun? Det är trevligt att lyssna på. Ja, jag kan... Det är svårt. Du behöver inte. Man behöver nästan prata med en gotlänning för att få tillbaka det där. Ja, förlåt. Fortsätt. Ja, och jag började med tyngdlyftning när jag var 10 år gammal. Och sen dess har jag hållit på. Jag är 23 år idag, bor i Eskilstuna och satsar mot OS i tyngdlyftning. Vilket OS då? Jag har Tokyo inplanerat och sen hoppas jag att jag kommer med i Rio 2016 och vi håller dörren öppna. Ja, det är spännande. Jo, du ska få berätta lite. Hur tränar en tyngdlyftare generellt och hur tränar du? Ja, alltså generellt så man utgår från de här momenten ryck och stöt som man då är tävlingsgrenarna. Och sen kan du dela in ryck eller stöt i olika mindre moment. Till exempel drag, mark eller från ryck från knäna och så vidare. Så man gör några stycken sån här 3-4 stycken moment per träning. Och sen ungefär 15 reps totalt. Över 70% som är över max då. Det är generellt det stora helt enkelt som man tränar. Och en nybörjare behöver fokusera på att bli van att lyfta. Så de behöver ha lite fler reps kanske än vad jag behöver ha. Och jag kanske går upp lite tyngre än vad en nybörjare gör då. För de behöver då bana in den här banan, hitta balansen, hitta koordinationen och få tekniken rätt helt enkelt. Hur skulle du, om du konkret kan lägga upp ett snabbt nybörjarpass, hur skulle det se ut? Ja, till exempel man kanske börjar med ryck. Hela rycken nybörjare behöver köra ganska mycket hela ryck. Och sen kör du max 4 repetitioner per set då. Och en tyngdlyftare är inte ute efter att köra fler än 4 reps. För det här slit och släng, det är vi inte ute efter. Utan vi vill ha bra lyft så man kan lyfta mycket. Och kvalitet? Mycket bra kvalitet, det kommer man långt på. Och hur många set ungefär kör man ryck då? Man kan ligga och köra, om man säger att man utgår från 15 reps totalt. Så då kan man köra en vikt på 70%, 4 stycken. Sen höjer man till 75% och då kan man göra 3 stycken. Så alltså när procenten stiger så minskar repsen helt enkelt. 70% menar du av max, men som nybörjare kanske man inte har ett max. Hur tänker man då? Då kan man gissa sig fram och där kommer ju coachens uppgift in och se. Är det jättelätt? 70% ska vara lätt. Du ska inte bomma 70%. Så där får man ha en coach som tittar och hjälper en i sådana fall. Jag tänker många som tränar ute nu i och med att tyngdlyftning har blivit populärt. De tränar ju själva på gymmet och kanske inte har någon coach. Hur ska de tänka? Nej, då får man kan filma sig själv. Sätta upp en kamera, kolla efter, det ser jättetungt ut eller ser lätt ut. Så pass kommer man ganska långt. Sen kan man ju kolla på YouTube och få lite inspiration därifrån. Okej, när man har kört klart sina 15 reps ryck då, vad fortsätter man med då? Därefter kan man göra ryckdrag. Och där kan du ligga lite högre procent än en ryck då. Och ryckdrag betyder att du tar
från marken upp till axelhöjd och inte högre än så. Så du går aldrig under då, utan du kör bara ett vanligt drag. Och där kan du ligga på 80-90% att köra. Faktiskt. Så där kan du ha lite fler reps till exempel. Men samtidigt så, ju tyngre det blir, desto mindre repetitioner måste du köra. För att här gäller det att skilja på ryckmark och ryckdrag. Och den största skillnaden är att ryckmark får vara tungt och då får det gå långsamt. I ett ryckdrag ska det fortfarande vara explosivt. Och efter det? Det betyder, alltså, när du kör ett ryckdrag så ska du ha så lika ryck som möjligt. Och om du har ett långsamt drag så kommer du inte kunna gå under stången. Det är bara det vi är ute efter. Okej, och efter rycken, kör man bara rycket pass eller kör man frivändning och stöt också samma pass tycker du? Ja, så alltså, kör man ryck och sen ryckdrag. Sen kan man köra kanske överstöt, kickstöt och köra lite över kropp istället. Eller man brukar också avsluta med knäböj bak eller knäböj fram. Alltid bra att vara stark i benen. Men du rekommenderar så inte att man som nybörjare kör ryck och frivändningsstöt, båda två lyften i samma pass? Nej, det rekommenderar jag inte, utan dela upp. Alltså, vi har ju 7 dagar i veckan, dela upp passen istället. Och när det är ryck så fokusera på ryck och när det är stöt så fokusera på stöt. Blanda inte in och kör för mycket tekniska bitar på ett pass. För det handlar om att få kvalitet och hjärnan hänger inte med i 2 timmar. Det blir för lång tid, utan det gäller att vara smart och du kan inte vara fokuserad så länge helt enkelt. Det är bara det. Så det är bättre oftare men lättare? Okej. Okay. Jag tänkte vi skulle fortsätta lite med hur du tränar om du jämför med hur du beskrev det här nybörjarpasset. Det är ungefär så som du gör fast mycket tyngre, eller? Ja, och sen fokuserar jag kanske inte jag. Jag fokuserar på lite detaljer som inte en nybörjare behöver göra. Utan en nybörjare behöver hitta rätt känsla. Den har jag. Utan i mitt fall är det detaljer. Att klippet kanske ska vara 1 centimeter högre eller liknande. Finlir alltså? Ja, bara för att tjäna. Jag måste tjäna kilo och sen behöver jag fortfarande bli starkare. Tekniken har jag, så i mitt fall så det är mycket bygga styrka helt enkelt. Är det roligt? Ja, jättekul. Men hur många gånger i veckan tränar du då totalt? Det blir ganska stor volymträning för dig. Ja, runt 9 pass i veckan. Det är lite beroende på vilken period man ligger i för tillfället. Men runt 9 pass brukar det absolut bli. Hur lång tid skulle det ta för en nybörjare att bygga upp en tolerans för den träningsvolymen, tror du? Alltså, som nybörjare så behöver du inte köra så många pass i veckan. Det sliter ganska mycket, både psykiskt och fysiskt, för en nybörjare. Det är svårt, alltså ryck och stöt är inte så lätt som man tror. Så de behöver inte alls, så de kan ligga på 4 pass i veckan, det räcker för dem. Styrkesport har ju blivit väldigt populärt nu även hos vanliga motionärer. Det såg vi ju senast nu på SM-veckan där det faktiskt var väldigt mycket tjejer med. Ja, det var jätteroligt att se så många tjejer, och i år var det ju fler tjejer än herrar till och med. Så det var grymt kul. Är det tack vare CrossFit mycket, eller tror du att sporten i sig bara har vuxit och blivit populär? Alltså, sporten i sig har vuxit otroligt mycket och det beror inte bara på CrossFit, utan det finns ju en mängd olika faktorer. Men CrossFit, genom CrossFit så har ju sporten uppmärksammats betydligt mer. Men det finns ju absolut många faktorer varför det har växt. Vi har ju det här uttrycket strong is the new skinny, och då är väl tyngdlyften ganska passande, eller hur? Ja. Jag tänkte vi skulle prata lite mer om det också. Det finns ju fortfarande en ganska stor utseendefixering inom fitnesskretsar och särskilt på sociala medier. Du tränar ju i en sport där prestationen alltid är primär. Men känner du av det fortfarande i din del av träningsvärlden att det finns utseendefixering för tjejer och att man måste se bra ut förutom att vara stark? Om man tar till mina egna erfarenheter inom tyngdlyftning så tycker jag inte att den här utseendefixeringen finns i vår sport. För vi är ju idrottare och vi fokuserar som du sa på prestationen. Vi vill bli bra i vår sport. Och jag exempelvis håller inte på med tyngdlyft för att se snygg ut eller så. Utan jag upplever själv att i sporten finns inte den där jargongen. Men däremot så vet jag från egen erfarenhet att folk, tjejer framförallt, inte håller på eller inte vågar inte börja med tyngdlyftning för att man har grova lår, man får muskler i nacken och så vidare. Så det är ju den här osynliga regeln att Svensson-familjen, att man ska se bra ut, den finns. Men jag tycker inte den finns i tyngdlyftning, utan den finns utanför sporten. Och det tror jag
att det kommer vi nog inte ifrån. Men man märker ju av det, att folk tycker inte att tjejer ska inte ha för stora muskler på benen och tjejer ska inte se ut på det sättet och man ska ha stora bröst och man ska vara fin i håret och så vidare. Det finns ju fortfarande kvar. Däremot så upplever jag själv att det blir bättre på den där biten, men jag tror det tar en lång tid när vi kommer ifrån det helt, tyvärr. Ja, och om tyngdlyftning nu blir populär så förhoppningsvis är vi kanske på väg åt rätt håll och kommer ifrån den här utseendefixeringen. Jag nämnde ju lite det tidigare. Många där ute som tränar tyngdlyftning tränar helt på egen hand, kanske på ett kommersiellt gym och inte på någon klubb. Och de lär sig via böcker och via YouTube-klipp. Har du någon uppfattning om vad de vanligaste misstagen är och vad har du i så fall för råd till nyblivna tyngdlyftningsfans? Ja, det stora misstag är ju att man kanske kollar på olika YouTube-klipp och sen tycker man att så där vill jag lyfta. Och då tar man inte hänsyn till hur lång du är, hur stor du är eller och så, hur man är byggd helt enkelt. För att jag kan inte lyfta likadant tekniskt som en tjej som väger 40 kilo eller en kille som väger 125 kilo. Och det finns ju olika tekniska bitar, som man lyfter ju olika, så är det. Och det tänker inte folk på, utan man tänker bara att wow, det lyfter så snyggt ut och då vill jag lyfta så. Men han eller hon kanske inte kan det tekniskt för att hon är byggd på det sättet som hon är, eller han. Så det är ett jättevanligt misstag. Och några fler tips? Ja, folk kör för många reps. Det är också ett otroligt vanligt misstag man gör. Att man kör 8, 9, 10 reps på en vikt. Och det är då man förlorar den här tekniska biten. Och då blir man trött helt enkelt och då lyfter du inte lika bra. Och då kan du lära in dig en fel bana i rygg och stöd, vilket är otroligt farligt. För ju längre du håller på, desto längre tid tar det för att rätta till problemet som du har gjort eller som du har skapat på egen hand. Ja, det finns ju något talesätt att man lär sig en bra teknik på, eller man lär sig fel teknik på 300 reps, men du måste lära om på 3000 reps eller sådär. Så det är bra att vara bra från början istället, göra rätt från början. Ja, men precis, det är ju så. Och sen får man ju tänka på att det tar längre tid och rätta till en teknik än att börja från början och göra det rätt. Det handlar ju om att ha tålamod. Och det är också ett väldigt vanligt misstag att man inte har. Att man hellre vill, man vill bli stark fort och tror att det går. Och sen börjar man bygga därifrån. Men då tar det stopp längre fram helt enkelt. Och det gäller att ha tålamod, bra, se till att ha rätt teknik. Och därefter kan du bli stark. Tänka långsiktigt helt enkelt. Nu tränar du på en klubb och du har en väldigt duktig coach, Jim Gyllenhammar. Men utöver det, vart vänder du dig när du vill ha egen kunskap eller inspiration om träning? Folk som är internationellt helt enkelt. Där får man väldigt mycket kunskap och jag får min inspiration av andra lyftare som är i samma klass där jag är helt enkelt. Så du sitter och följer bloggar och kollar på videos? Jag försöker ta mig tid till det i alla fall. Och sen får jag väldigt mycket inspiration av folk som tror på mig också. Det är nog den största biten faktiskt. Kul. Tack för att du ville komma hit och lycka till nu i framtiden och i nästa OS.